nyckeln runt. Föredömligt skyltat. Undrar om jag är på rätt väg. Degerfors är känt för. Hej allihop. Välkomna till en parkeringsplats i Karlskoga. Det är dags för cykeläventyr. Jag ska åka en slinga som är cirka 3 mil runt en sjö som heter Möckeln, tror jag han heter. Som börjar här i Karlskoga och går söderut på den här sjöns västra sida mot Degerfors. Och där vänner jag och åker på sjöns östra sida norrut och tillbaka till Karlskoga. Så nu är det dags att försöka och lyfta ut cykeln och ges av till Alfred Nobels torg som är alldeles intill här. Alfred Nobels torg. Härifrån ska cykelturen utgå ifrån. Så där, nu har jag kommit ut ur centrum. Så nu är jag lite mer bekväm med att prata inför kamera. Eftersom det inte är en av människor här i närheten. Föredömligt skyltat så här långt. Det är bara att finna startpunkten vid Alfred Nobels torg. Och ja, sen följa såna här skylter, möckeln runt. 10 kilometer, 1 mil till Degerfors, som inte är känd för någonting annat än fotbollslaget. Så vi drar väl dit. Fram i Degerfors, eller i alla fall utkanten till Degerfors. Efter ett antal kilometer på cykelväg som gick längs med den stora vägen mellan Karlskoga och Degerfors. Fördelen med en sån väg är att det är en dedikerad gång- och cykelväg som är i ganska bra skick i och med att den liksom sätter ihop med vägbana. Nackdelen, konstant trafik som är motor. Bilvägsljud helt enkelt. Närmar man hjärtat av det som Degerfors är känt för. Fotbollslaget. Här har vi Stora Valla. Som alltså är hemmaplan för Degerfors IF. Nu avviker jag lite ifrån rutten, men en här så måste den ändå besöka istället. Fotbollsplan. Då lämnar jag min lilla avstäckare till klassisk, om inte helig, fotbollsmark här i Degerfors. För att återgå till rutten runt sjön Möckeln. I och med den hårnålssvängen över broa och över vattnet så är jag nu på östra sida Möckeln. Vi ser, där har vi nästa skylt, Möckeln runt. Det är jag. Jajamän. Thank you.
Mölle badplats och fortsätter resan norrut mot Karlskoga igen. Förutom tortellini och kycklingköttbullar till en välbehövlig lunch så blev det ett uppfriskande bad. Väldigt fin badplats. Sandstrand, sandbotten, en fin botten. Det var väldigt varmt i vattnet dessutom. Men nu fortsätter resan. In i ett väldigt fint parti att resa nu. På västra sidan sjön, på vägen ner söderut, så var det ju cykelväg. Nu på östsidan sjön och på vägen norrut så är det landsvägscykling. Som cyklist blir jag nu mer utsatt till trafiken då. Men jag måste ändå säga att folk är väldigt duktiga på att hålla avstånd. Och då menar jag inte på ett pandemisätt, utan på ett trafikmässigt sätt. Bilar håller ut verkligen. Så det känns bra. Och så blir det lite roligare cykling och det händer mer och landskapet mer varierat. Det är lite upp och ner och det är lite skog och det är lite så är det åkermark. Lite fakta om Karlskoga då. Karlskoga är den stora orten i Karlskoga kommun och tillhör Värmlands landskap, men Örebros län. Undrar om jag är på rätt väg nu. Jag är ju nästan i mål, men jag är inte hundra på att det är rätt väg jag åker på nu. Det har varit föredömligt sköltat i stort sett hela vägen, men jämt nu på slutet blev det lite oklart. Så där då. Fick backtracka lite och kolla karta framför allt. Men nu är jag på rätt spår. Snart inne i centrum och tillbaka vid bil. Jag är ju alltid lite nojig över att jag ska få parkeringsböter. Men det var ju faktiskt överstrykat att det inte var en avgift. Och det var en sån där sopsäck över själva biljettautomaten. Så jag borde vara safe. Enda problemet är väl att jag kanske har stått lite längre än vad det stod att jag fick göra. Men det stod inte något om någon parkeringsskiva eller något sånt heller, så det borde vara lugnt. Men jag är ändå lite nojig. Tillbaka i Karlskoga centrum. Cirkeln är sluten. Och jag ser redan framruta på min bil och den har ingen parkeringsbot på sig. Så där, cykeln är inpackad i bil, men jag känner att dagen är inte slut än. Utan jag har kört ner till en av de här badplatserna som jag såg alldeles i början till cykelresan. Så jag funderar på om jag ska ta min väska och gå dit och kanske ta ett dopp och en kaffekopp.